Okej. Jag börjar snacka. Nej, du börjar snacka om allt som händer. Klara, färdiga. Tja, vi ska köra pizza delivery. Det är ett litet skräckspel. Vi tyckte att det skulle vara kul. Så här. Ja. Första video. Så vi kör. Den här ser ut som ett värsta pervot. Ja, vi ska lämna en pizza till ett hem. Jag ska gå hem. Okej. Ska ta en. Pizzan. Nice. Den bor ju här. Ja, kan snart. Fint hus. Det är inte den finaste tvn i det. Samsung. Okej. Nu då? Spring! Wow. Spring! Ut från dörren! Nej. Oj. Strömavbrott. Nu börjar jag bli rädd. Vad är det? David. Okej, där är ett ljus. Kan man ta det? Kan man ta den? Mamma. Vad fan är det? Det är creepy. Jag såg det. Mm. Oj. Bra ljus också. Jävlar. What the fuck var det? Åh gud, vad rädd jag är. Det där är min telefon. Game of California. Där. Är det är typ en trappa. Oh, en dörr. I gotta get the fuck out of here. What a little job. What? Oj. I ain't staying here, babe. You mad? No. Vad fan är det som låter? Kolla inte i väggen! Kolla i väggen! Nej, inte bakom dig! Vart är jag? Låter kvinn. Det är pizza! Oh, what the fuck! Den var inte så där redan där. Ja. Vad fan? Nej! Men, är det Det där. Men det fanns en telefon på sängen där uppe, tror jag. Eller? Är den där då? Fast den kan ju inte vara... Jo. Nej, den kan ju inte vibrera. Nej, det är den nya iPhone. Gammal telefon. Fan, är det här? Vart är... Lägg av! Där! Jag sa ju det! Vänta, vad händer nu då? What? Varför? Ja, jag hittar snökaka. Vad fan är det här? Var är Annie? What the? Calm down. Are you in the house? I can't take about it. Look at that booty though. Damn, son. Damn. Yeah, go down. Men vad fan, vad ska vi göra nu då? It's a girl. You put the penis. Tika. I have a candle. It works the same. No. Put it in her. Vad händer nu då? Fan. Lägg in ljusstaken i det där. Behöver lite spice på det. Oh shit! Nej, kvinnor. Okej. And delivery boy. Where is Annie? She is dead. What? Her body is floating. What? What are you? Not. I'm calling police. Yes, sir. Open this door.
I can't. You are in a lot of trouble. Listen to me, you ass. I want to get the fuck out of here. I don't know what you're gonna do, huh? What's going on, huh? What you gonna do with the pizza, booty? Okay, there will be a key upstairs on the shelves. Okay, so vi ska leta efter nyckel där uppe. Go get it. Okej. Fan, jag vill inte gå upp dit igen. Nej, jag vill. Vill du? Okej, nu får du köra. Du får gå fram där. Nej, gå dit. Framåt och sen... Där, jag såg det, trappan. Okej. Din trappa. Äkta marmor från Italien. Okej, fint hus. Fina väggar. Äkta spanskt. Sten. Men det där är ju trappan. Det kommer ju upp där. Det måste vara en dörr där borta, va? Vadå, det är väl en gång? Fan. Där är sängen. Ja, nu ska du ta med sig. In i. Nej, hallå. Jump. Nyckeln är på. Odi. Nej, det är inte. Jo, den, hon sa nyckeln är på den där. Nej, den är inte alls. Men vart är den då? Där, shelves typ. Nej. Och nu då? There is no key in here. Nej, det ser jag där. Okej. Men vad fan ska vi göra nu då? Ja, kanske ta med lika typ. Kanske ha lite party. Gå ner igen, vi går ner. Okej. Fy fan. Ja, jag får inte lösa mitt lik. Okej. Nu ser jag inget. Nej. Bra att man inte ser något. Du kan ju ta över. Så ja, varför det? Ja, man ser inget. Nej, det räcker. Okej, lägg av. Lägg av. Det är ju snockig in där. No shit, det finns ingen key där. Oh, you dear! Nej, svara inte mer. The fuck? Hon gör en skottlossning. IS är här! Gå! Polisen, gå! Vart ska vi? IS kommer skjuta oss, så det är lugnt. Pizza! Varför är det pizza? Ja, jag vill äta den. Inte. Där då? Det finns inget där. Det är typ en. We can do some pizza. Du får spela nu. Nej. Du fan inte röra. Akta rygg. Du får köra. Kolla till höger. Till höger. What else? Nej. Ser vi något? Nej, men vad fan. Du får köra. Du får gå ner för trappan igen. Var är trappan? Där är ju dörren. Okej. What? What are those? Any. Itty. Okej. Okay. Nice att de kan hänga upp liken här. Så det där är ju någonting...
Men gå ner igen då, testa dörren. Okej. Trappan är typ där borta. Då var. Vad kom då? Dina skor. Vad fan är vi? Okej, bra att man ser något också. Laggar. Titta ner. Jag kollar ner. Hallå. Äkta trä från Sverige. Sverige. Ja. Ja, fin dörr. Jag vill komma ut. Varför tänder man inte eld på dörren? Nej. Gå in där. Nej. Alltså, jag... Vad rädd jag blev. Samsung, jävla. Varför inte... Dålig kvalitet. Ja. Det ringer. Ja, det gör det. Det är den där telefonen. Ja. Nu får du... Nej. Jo, jag körde David. Jag tycker aldrig. Jag kommer inte ihåg vad den var. Var den? Nej. Det är fan inte vända på mig. Vänd på det bara. Vad fan? Nej. Kolla. Vänta, vart fan är vi nu då? Gå bara. Åh, fy fan. För det är pizza här. Vart tog pizzan vägen? Someone lost their pizza. Fan är det här då? Men åh, för fan, den är ju full. Alltså det är läskigt, men ändå inte för att det är så dålig grafik. Alltså Kevin. Wow! Jag ska ta det lugnt. Fint gas. Åh, kul. Kul. Pizza. Åh, jag tycker aldrig mer att äta pizza alltså. Är vi klara? Ja. Fan, det var ju ingenting. Kul. Hej då. Vi ses nästa vecka.